boomerang och så går vi högervarv. Alltså just det där när det är tionde året så blir det ju... Alltså det är ju lite hemmaplan. Jag menar det är mitt koncept. Jag har skrivit det och liksom skrivit all manus. Jag har varit med i arbetet i alla år. Och liksom, så då är det är lite som min bebis. Alltså de andra programmen man gör under åren, det är lite sådär. Då är man inne i någon annans trädgård och rotar. Liksom. Här är hemmaplan. Det här är mitt. Liksom. Så det, jag känner mig... Alltså jag älskar att göra det. Alltså framförallt att banda, det är väldigt, väldigt roligt. Vad är han nu? Vad gör han? Han är en liten... speciell fågel som heter gök, va? Jag har ju genom åren varit på ganska många inspelningar, naturligtvis varit med om ganska många inspelningar, men detta är väldigt roligt att vara med om. Och sen om det blir så roligt där utan, det vet jag inte, men det är jävligt kul här i studion. Vi har väldigt roligt i alla fall. Vad är det som skiljer det här tionde året mot när ni först började? Ja, det är ganska mycket. Vi har jag tror vi har en annan ton än vi hade i början. I början var vi lite softa, liksom. Vi var lite sådär, lite försiktiga. Nu är vi lite ruffigare, tycker jag. Klippen framförallt. Vi är lite elakare kan vi vara. Och det finns nog ganska stor... Om man skulle titta på första säsongen nu så skulle man nog se otroligt stora skillnader. Framförallt på hur jag agerar, tror jag. Att man lär ju sig hur man ska vara i detta programmet, liksom. Så det är nog stor skillnad, tror jag. Hjärtligt välkomna ska ni vara till åter en säsong med Dogo. Alltså tänk 10 år! Är det någonting du oroar dig särskilt för ska gå fel under inspelningarna? Jag tror aldrig oroa mig för någonting, för jag är ju sån där, jag diggar ju när det blir fel liksom. Jag tycker det roliga som finns är ju när saker och ting händer och man får tag i saker på uppstuds och vara snabb och hitta på och liksom... Alltså det är nästan det roliga som finns. Och det händer väldigt mycket i vårat program, att det sker saker. Sen kan man ju tycka, alltså ibland kan jag känna sådär, man är mån om att alla de fyra tävlande ska verkligen få ta plats och ta del av. Och det är ju nästan det som är svårast med att vara programledare, att man får se till att de som har tagit lite plats får man lyfta och försöka få med liksom. Och det är väl egentligen det som är det svåraste, annars jag oroar mig inte för någonting, tror jag.